nästa som går ut starkt här. Vi har Jesper Wahlberg följt av Melvin Molén. Sen har vi, tror jag, Folke Sunnebo. Ja, de kommer ut i kurvan. Det är Folke Sunnebo som har en tredje plats nu. Men det är Jesper och Melvin uppe i ledningen som är, vill fighta som den första platsen. Jesper håller ifrån. Det är ett par cykellängder. Melvin jagar. Han närmar sig ibland, men det är lite kvar. Jesper jobbar riktigt, riktigt starkt här. Melvin får kämpa. Det kommer inte att räcka hela vägen. Det är Jesper som går in över mållinjen före Melvin. Sen var det 161. Det är William Lindström som tar en tredje plats.